Ursäkta. Hallå. Idag ska jag hämta min kära vän Filip Hoon för att återskapa Max meny. Med mig så har jag min stenhårda flickvän som ska få vara jury genom blindtester och bedöma ifall vi klarade att göra det godare än Max. Men eftersom jag har lovat Filip att köpa mig ingredienser och kan absolut ingenting om mat, så frågade jag den underbara mannen som jobbade på Filips närmaste Ica-butik. Vill du hjälpa mig en snabbis? Du har kommit så rätt. Det är klart vi kan lösa. Jesper, du har räddat mig. Roskofflök är ju det bästa som finns i hela. Ja, men det är Max använder. Vad har jag gjort för att förtjäna den hjälpen? Det är ju fredag. Känns inte det här som direkt taget från en hamburgare? Jo, det gör det. Okej, Jesper, men vi ska göra lyxshake också. Så här har vi från Billingegård gårdshjälp. Det här kommer bli den bästa milkshaken någonsin. Vi ska återskapa Max-börjare. Spännande. Det blir maxat. Ah, snyggt. Ha det bra nu. Okej. Pon F. Knack. Är det någon som är redo att överträffa Max eller? Låt oss! Jag är fett taggad, alltså. Det kommer bli skitkul det här. Ja. Jag tog med mig Vendela. Ja, okej. Okay. Hallå, Vendela. Hallå. Jag tänker att hon ska få vara lite jury sen och bestämma ifall vi gjorde det bättre än Max. Är du med? Jag är kräsen, så det du måste leverera. Köper man verkligen färdig majo när man är kock? Hur ska detta gå? Det är frågan nu. Men vi ska göra det bättre än Max. Alltså vi ska överträffa dem. Vi kommer göra börjare, vi kommer göra efterrätter, vi kommer göra lyxshake. Vi börjar väl med en lyxshake. Alla har väl druckit en lyxshake på Max. Den har jag aldrig smakat. Inte? Va? Nej. Ja, men det är bra ju. Det är bra för det här experimentet. Mm. För då kommer de för första gången få smaka Max och våran. Direkt importerad från Max. Trevligt. Har ni basilskräck för varandra? Mm. Mm. Den är bra. Den där är bra. Hur fan ska stå det där? Och sen kör vi glass. Jag vill göra det. Det får du absolut. Ja. Så att man för att kan se att de har varit med. Exakt. Och sen kör vi lite choklad. Så att det har vi. Hur gör man detta? Jag har aldrig gjort det här. Titta så bra. Wow! Det är likt. Alltså. Jag har faktiskt aldrig gjort det där med sputtring. Det kommer faktiskt explodera ju säkert. Okej, nej, vänta. När det gäller hur man spitsar då. Gör man detta? Jag har gjort det här. Ska bara hålla på samma plats typ? Ja, det blir så här lite tjoffar. Okej, här kommer ögonbinden. Nu kommer jag. Framför dig så har du två milkshakes, lyxshakes. En har vi gjort, en har Max gjort. Du ska alltså säga vilken som var godast helt enkelt. Sträck fram händerna. Vendela. Ja, där är vi första. Mm, jättemumma. Det smakar gott, jättegott. Det här är Max. Sådär. Oj, här, fram med handen. Jajamensan, så där är jag. Här är en annan. Den här är ni. Men var den ingen bra? Var den ingen god? Smakar lite bakskillan. Right, next up. Här är äppelpajen från Max. Den ser ut så här. Mumma. Jag ser lite törr ut, det gör den. Kolla på den. Är det några ser du äpplen eller någonting liksom? Jag ser ingenting. Vi har faktiskt en till sen, så att vi borde ju kunna få smaka på den här. Nej, jag tror inte jag vill faktiskt. Är det jobbigt om jag inte är kräsen på det eller? Vadå, vill du inte ha? Nej, men titta på den bara. Nej, det här är trevligt. Det var bättre än vad den såg ut. Det är så mycket, mycket bra vad jag ser. Det var saftig. Fasigt. Låt oss göra en äppelpaj. Så där då. Nu tar vi testar två olika varianter nu. Puderplan. Det här ser dock helt underbart ut. Det visst gör det. Det ser underbart ut. Det ser ju... Ja, men alltså typ. Våra ser ju mycket godare ut. Fan. Det är dags för smaktest nummer två, va? Så. Lite mer kan du gå. Aj, vad tog jag det på? Det var en igelkott, jag ber om ursäkt. Du kommer få en gaffel här i handen. Så. Farligt. Jag kan göra en liten tugga till dig. Jag kommer en tugga. Ovanligt. Lite på dig. Ja. Mm. Var den bra? Mm. Ja, det var det nästa tugga, va? Den första smakade lite mer. Mm. Och den var lite saftigare. Mm. Den första var godare. Första var er. Mm. Andra var Max. Den första var godare.
Se där. Var det rätt? Ja, du kallar våran äcklig. Mm. Och du tror att våran är från Max. Det är dags. Jaha, ja. För dags för en boja. Här kommer det då en halloumi-börjare och en Deli Fresh Plant Beef. Det är en helt vanlig börjare fast det är plant beef istället för att enkelt. Vegetarian. Vegetarian. Jag gillar vegetarian. Gillar du vegetarianer? Vi kommer göra en var. Jag gör halloumi. Okej. Okay. Du gör plant beefen. Attans. Och det, nu är det lite så här, dels vilken av de våran som är godast. Men sen är det också att efterlikna den här så bra som bara möjligt. Okej. Okay. Men det är nu ni har chans till revansch med tanke på att jag har valt Max hittills. Det här är ju en smoky chipotle halloumi. Det här gillar jag. Det här är ju spännande för att här har vi ju lökringar. Vi har två halloumi-slicer och så bara lite sallad. Mm. Inte så svårt att efterlikna känner jag. Nej. Okej, okay, jag börjar med att analysera min tänkare. Det gör inte jag. Jag ska faktiskt göra så där. På med den. Oj, ja, du gör sådär. Det var det jag menar. Jag hade jättegärna velat hjälpa dig bara. Okej, jag kommer gå i majonnäs här nu. I här kommer gå i lite bostongurka. Det här gör mig nervös. Varför då? Majonnäsen, bostongurkan och ketchupen. Tre grejer som jag inte tycker om. Så blander blanderoo. Manfred har en tendens att vänta sina grejer. Stefan har rätt ofta. Så är det. Jag har vänt dem en gång och ni mobbar mig för att jag vänder dem. Jag har gjort det. En gång! Men hon ska få lite yta först. Det är vännen alltså. Nej, den har börjat fastna i fåtöljen. Eller, i fåtöljen? Det är jag som har gjort det. Ja! Jag vill gå in lite rapsol här, va? Klassiskt. Jag tycker min halloumi blir jättevacker. Titta på den. Ska det vara rålök? Vännerna, vi försöker återskapa bojan som den är i Max. Vi kan inte hjälpa, det är saker du inte gillar. Det behöver ju inte vara elakt. Var det elakt? Jag tyckte det var lite hårt. Var jag elakt eller? Vad kände du? Nej, det var helt okej. Okay. Nej men alltså för inte får säga ifrån i sådana fall. Sen har jag förberett nu lite tomat och lite lök. Gud vad långt du har kommit. Jag är ju skitstressad nu. Jag har ju knappt, jag har ju lagt på en halloumi bit. Så. Ja, jag steker upp lite lökringar samtidigt. Så där då. Då har jag två stycken härliga bojar här nu då. Mm, de ser bra ut, absolut. De läggs på varandra. Mm. Ah! Nu då, nu är det ju att göra liksom en exakt kopia av den här. Så jag kommer ta fram den. Okej, det är dags för det sista smaktestet. Vad börjar vi med här? Det är det fint. Men jag tycker inte om att stoppa något i munnen som jag inte vet vad det är. Nej, men du får hålla i den liksom. Ta en rejäl bit så att du blir riktigt mätt och belåten med den. Och Håko, den är torr. Mm-hmm. Okay. Det där var ju halloumi, det kände jag ju. Då kommer den till här. Oj, krispig. Det hördes riktigt krispigt. Den var god! Oj! Den var god. Den var god. Den var krispig och god. Vilken var godast? Den andra. Och vilken var Max? Den första. Ja! Ja! Min var godast. Wow! Det är dags för plant beef börjare. En från Max, en av Filip gjort. Och du ska få smaka första här och nu. Det här är jag med rädd. Jag bara tar en stor tugga. Öppna munnen så stort du bara kan. Alltså, den där smakade... Inte hamburgerost. Här kommer den till. Hur är den här byggd? Hallå. Den var god. Den andra var nog Max. Jag tycker faktiskt att Max var godare. För jag tycker inte att Max var första. Det var gott, men jag är ju svårflyttad på den här. Ja, jo, tack. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att kolla in Philips kokbok. Det finns massa bra recept. Och så ses vi nästa gång vi ses. Mm. Ha det bra så länge. Tja för.